kvar i kvarteren, man har inte riktigt utan för det finns ju kanske där stadsdelas. Och nu kommer vi ut med 20 skivor. Det är dags för en punkt som heter Tannet djur. Där vi kommer att sortera en ridutbildning i mörkret av Marie Wennerström som sitter på att det är hittolätten Anders. Mm.